och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Hej Fingen! Hej på det vippigt då! Vad är det där för någonting? Är det arenan? Ja, det är det banne med. Det är någon sorts arena där borta. Jag ville dit och kika på det, tänkte jag. Det ville jag. Vad är det här för någonting precis under mig nu? Det är sand. Nej, det här är någon stad. Jag känner igen nästan. Vad är det här för stad? Vart är jag ens? Nej, men vänta nu. Det här är en ny stad. Det här är en ny stad som har poppat upp. Wow! Jag sticker ner och kollar. Gör det här, du. Det här är ju en ny stad. Det är en massa små hus och skit här. Vad kul, vad kul. Städer har ju tendens att ha en massa hus och skit. Ja, men och så himla mycket... Discovered PEOs. Ja, det här är ju första matchen vi kör online. Ja, det är vi. Vi har ju kört en... Men fiskhål! One versus one här i förra veckan. Ja. Eller när jag blev skjuten, vippigt. Se åt dem. Nej, men gud, hjälp mig. Varför? För att... De är stygga mot mig. Nej, men gud, hjälp. Men Figge, du måste ju säga till på skarpen. Du kan ju inte bara hålla på vad som du brukar vara. Du måste ju säga till dem. Jag håller på att leta vapen här. Det här är Battle Royale. Team Royale. Det här är faktiskt inte Battle Royale. Det här är... Vad heter det här? Team Modet. Rumble, va? Team Rumble. Woohoo! Och jag har Mando. Mandalorian. I'm a Mando. Mando man. Där är han. Manly, manly man. Mando. Ja. Now you're a main. Main, main, main. Vad är det här för stad? Gud, tråkig stad. Det är ju Tomato Town. Det här är inte Tomato Town, kan jag säga. Jo. Det här som jag är i nu. Ja, du kanske inte här. Exakt. Det jag är i alla fall är gamla Tomato Town. Ja, det här är någon sorts annat ställe. Jag vet inte om jag tyckte om den här stan faktiskt. Nej, får se åt på skalpen. Jag tror jag kommer till dig, vart du än är. Jag är Tomato Town, säger jag. Snabbaste sättet att dö är att hoppa ut och fall damage. Nu var den jag löser det. Gör det du. Undrar hur högt upp jag behöver hoppa nu för tiden. Så här räcker det här någonstans. Jajamän, det räckte. Nu ska vi se, vad ska in i mitten någonstans då? Där. My god, vad är det som händer? Här är det ju... Grejer. Oho. Sluta, vänta, vem är det som skjuter? Oh my god, jag hör någon som skjuter. Jag ska spränga han. Det tycker jag är rätt effektivt. Ja visst. Fan, han såg mig. Ja, det var nice man. Nej, jävlar, vad jag dör här. Genom väggarna med den här teleporterstenen. Ja. Kan man göra det då? Nej. Kunde man icke. Skärp dig. Han dödade mig, vilket fucking proffs. Varför spelar... Du vet, det sjuka är att vi spelar det här Team Rumble nu. Och, ja. Och förr i tiden så var det så här, men det är dåligt folk spelar Team Rumble för att man ska kunna få en kill. Jag vet, jag känner ju till det där liksom. Det var ju där jag kände att jag var i slutet. Nu är det till och med de som spelar Team Rumble är fucking pros. Times are changing. Det är times någon jävla som skjuter någon jävla silence till vette på mig. Ja, men det är säkert Mandos pistol eller någonting. Aha, jag har ingen aning. Och saker och ting går... Jag ser ju inte fanskapet. Nej, det är som vanligt. Som vanligt, vad är det här då? Rocket Launcher. Det visste jag i och för sig när jag tog upp den. Du kan du. Alltså jag är ganska så... Du kan så... dina vapen nu. En gång i tiden blev jag lite halvtriggad när folk sa fy fan vad dålig du är efter jag hade vunnit en match. Men du vet, nu blir jag ju inte triggad alls längre. Nu är det så här, jag vet att jag är dålig på det här spelet. Jag bryr mig, jag har talat inte längre. I do not care. A flying fudge. Vänta nu, det är 14 pers i det här spelet. Kul. Det här känns kul, som att jag vill... Jag är långt bort ifrån alla. Jag hoppar ner och dör. Nej, det vill jag inte göra. Jag har ju precis healat mig med... Var det inte mer folk än 14 pers för? Jo, det var det. Det kändes som att det hände mer saker. Nu händer det fan ingenting, du vet. Ingen action alls då. Nothing. There is nothing happening here. Nothing compares to you. Vem skrev den låten, Whip It? Celine Dion. Nej. Whitney Houston. Nej. Prince.
Åh jävlar vad jag dog. Han dödade mig med sniper. Nej, det visst, jag har dålig koll på prins faktiskt. Jag har riktigt dålig koll på prins. Vad sa du? Du menar en Marlboro-kille. Kul. Så nu. Kul alltså. Det borde du veta vid det här laget. Jag skulle vilja ha en sniper också som de som sniperar mig precis här. En sniper som sniperar dig. Det var någon som sniperar mig precis här. Jag skulle vilja ha en sniper också. Hur många kills har du? Noll tror jag. En. Det är ju som vanligt att nice kills vinner. Just det, just det. Fan. Du leder alltså. Ja, det. Ska jag få en sniper då? Det hade varit schnajsigt. Det hade varit schnajsigt med en sniper. Jag har bytt vapen nu. Nu ska jag täpa med min lilla AFK. Eller vad säger AK? Min lilla AFK. Ja, det är duktigt det. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Han har byggt upp sig. Han byggde in... Nej! Så skjuter ni sönder den precis när jag drar iväg en granat dit. Det var inte mitt fel att du är lite seg på sig. Nej, det är det inte. Men fiskhål! Du suger på det här. Han har 2 kills, så många nu. Han har 0 kills. Exakt, du suger på det här spelet. Ja. Nu är det samma jävla... gäller, Chris Vipit. Jag har en kill! Woohoo! Suck on it! Jaha. Det har du, ja. Mannen, jag hittar precis healing. Oh. Kul för dig. Verkligen. Jag unnar dig där. Tack så. Din gamla. Du ska få min gamla. Thank you! Filip. Hörru, låt min sniper vara! Så, tack. Kan man få en sniper eller? Har du fått en sniper? Ja, en guldsniper då. Jesus Kristus. Du dog. Ja, men jag har 3 kills. Jag kommer aldrig få några kills utan sniper. Nå, lilla gubben då. Men det är dagens sanning dock. Kolla på den här jävlarna. Dräp den. Mannen, han dog efter 7 skott. Efter 7 skott dog han. 4 kills. Det räcker nu, Figgen. Det är inte kul längre, asså. Det blev upp mitt battle pass, vet du. Woohoo! Jag killade han med en RPG. Det är det enda sättet för mig att få någon kill nu. Det vet du också. Vadå? Det är smutsigt att döda folk med RPG. Ja. But you gotta do what you gotta do. Så jag håller med. Ha! Mother Russia! Det var lite roligt faktiskt. Det är lite roligt. He died then anyhow. Hallå! Hej! Lite så kände jag mig faktiskt. My god, vad är det där alltså, heavy AK nu sämst. Ja, jag kände det lite nu faktiskt också. Du träffar inte skit, även om du står stilla, hukad och ber på dina bara knän. Du träffar ingenting. Mannen! Han är så nära döden, dödens död nu. Kan han bara dö eller? Nej, alltså det var någon annan fick... Någon annan fick min kill! Jag gjorde så jävla snygg sak precis. Good team effort. Wow! Wow! Akon är helt fucking bedrövlig. Man måste ju lära sig täpa med den dock. Jo, jag tappar hela tiden och jag tappar förståndet. Men okej. Dead! Kan du sluta åka i mitt ansikte? Sluta åka i mitt ansikte! Sluta åka i Figgins ansikte! Det var 3 pers som spammade den människan kan jag säga. Hur många kills har du nu?
6. 5. Kula. My god, vad är det här för något? Ansikte på mig förstås. Åh, ska du hugga mig? Ha! Ta den och ät! My god, vad jag siktar dåligt. Jag blev skjuten istället. Han försökte, vad heter det? Hugga mig med pickaxe. Aset. Jag skjuter i ryggen av en annan. Helt sämst siktar jag alltså. Ja. Sämst. 5 kills. Kan jag få en sniper någon gång eller? Ja, men bajskotte. Oj, oj, oj. Så hemska ord du säger. Ja. Fekalie. Det är helt sjukt. Dagarna i Bromull. My god. Ja. Jag hör någon här. Kamsi, kamsi. Jag sprängde mig själv, tror jag. Nej, jag gjorde inte. Det var någon som sköt mig. Goddammit. Så ja, Mother Russia. Alla mina kills jag fått med RPG nu. Ja, du är duktig. Jag sträcker till utan typ, RPG. Jag tror jag har fått alla mina kills med RPG, typ. Nej, alltså jag gör det. Nej, det är det inte. Jag har fått några med Akon också. Men jävlar vad jag träffar dåligt med Akon, alltså. Det är helt insane. Ja, det är... Kolla här! What the fuck? Two kills. Fy fan! Jag behöver en sniper för att kunna spela detta spelet. Jag behöver en sniper för att kunna spela detta. Ja, ah. Men kom i ryggen på mig. Gör det bara. Mannen! Mannen? Jag är ingen lejon. Det är lugnt. Oj, jag hade inte kvar någon. Det är då. Bry. Ula vad jag missade ändå. God damn it! Ja. Vem vann då, fick jag? Match stats. 11. 7. Ha! Kula. Jag vann! Hur många assist hade du? Mamma, jag vann! 4. Ja, men. Okej. Anyhow, gott om folk om! Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer utav Fortnite. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kika in morgondagens avsnitt. Eller i övermorgon, så ses vi där! Det är väldigt... Ha det bra! Hej då!